Första året som vi gjorde den här första episoden av denna serie som avslutas idag om den digitala verkligheten, då var faktiskt appen Omni här och de hade precis släppts och berättade om då sin tanke på med ett kuraterat nyhetsflöde, kuraterat och väldigt mycket liksom byggt en egen filtrering. Idag kan man se hur Facebook på många sätt utmanar både mediebranschen och även oss som mediekonsumenter genom både instant articles och delningar och att de faktiskt, jag brukar säga, de vill ju faktiskt bli internet i slutändan. Och här i Sverige har vi nu en medieutredning. Och där har den första delen släppts och vi har turen att ha kommunikationsansvarig för medieutredningen, Lukas Lindell, här. Lukas har känt ett några år, så här, men det är kul att mejla Lukas just nu, för det står regeringskansliet.se. Det är lite skönt att... Man får passa på att använda den mejlen. Ja, precis. Hur många har läst medieutredningen? Hur många vet vad medieutredningen är? Hur många vet vad medieutredningen är? Ja, det var några fler. Men det var skönt. Ja, några fler. Men vad är medieutredningen? Rent. Medieutredningen är en utredning som började 5 mars i år. Det kom ett direktiv från kulturdepartementet och kulturministern som såg ungefär ut så här. Och det där är då sammanfattningen. Direktivet är 4 sidor, men en särskild utredare ska analysera behovet av den nya mediepolitiska insatser när presstödet i dess nuvarande form upphör. Kort och gott betyder ungefär, vad ska staten lägga sig i? Eller vad ska staten göra i svensk mediepolitik? Eller i svenska medielandskapet? Och det som alla pratar om är då presstödet. Var ska pengarna gå någonstans? Så det ska vi utreda och det har gjorts. 15 november presenterade vi ett delbetänkande. Det var en analysfas. Där vi analyserade marknaden, såg hur den såg ut och nu i andra fasen då så ska vi komma med förslag och de förslagen ska presenteras sista april. Men bara varför medieutredning? Varför den görs? Mm. Vi har ett nuvarande pressstöd som kan tyckas kanske bygga på gamla modeller som kanske inte ligger rätt i tiden helt enkelt. Och det gamla pressstödet löper ju också ut sista december 2016. Och då vill man titta på kanske nya modeller och strukturer som kan funka för ett modernt mediesamhälle. Hur har ni jobbat? Det tror jag en del vet, andra har hört. Den här utredningen har ganska kort med tid på sig i utredningssammanhang. Den är väl drygt 1 år och det är väldigt kort med tid. Så vi har ju fått jobba ganska snabbt och intensivt. Och många månader av vår tid har ju legat under semesterveckor också som har, där har varit svårt att arbeta. Så vi har försökt samla in otroligt mycket information och det har vi gjort dels med öppna samråd runt om i Sverige. Vi har valt ut platser som vi tycker är kanske vita fläckar på mediekartan där det inte finns en journalistik eller mediebevakning egentligen då. Till exempel Husby här förut i Stockholm, Nordmaling och Svedala. Och dit har vi bjudit in väldigt många människor. Och det har varit bra. Vi har fått ungefär 500 inspel från de här deltagarna som vi har kunnat använda och analysera och dra slutsatser ifrån. Då. Och sen har vi haft mängder med möten. Vi har haft en forskare som har åkt, ja, inte världen, men Norden runt och pratat med andra forskare inom medieområdet. Och samlat in data och undersökningar och analyser. Vi har haft många runda bordsamtal på regeringskansliet. Det har varit en stor datainsamling. Men sen har vissa mediechefer varit lite muttriga över metoden. Men det är en annorlunda metod, det är spännande. Det vi ska prata om här är några delar. Om ni läs medieutredningen, för den är intressant om ni är marknadsförare, kommunikatör eller någonting. Därför det som finns där är verkligen hur någonting är just nu. Mm. Och det vi då ska prata om, den digitala människan och därmed blir också liksom mediekonsumenten. Så dagens mediekonsument, hur ser den ut? Först och främst vill vi ju hellre kalla det för
medieanvändare, tror jag. Mm. Medieutredningen har ett medborgarperspektiv. Vi utgår alltså från medborgarnas behov, inte branschens behov egentligen, vad branschen behöver. Och konsument är ett branschperspektiv, då vill man sälja någonting. Vi vill se det som en användare istället. Det ligger mer rätt för den demokratiska rättigheten då, att prata om medieanvändning. Så vi skippar konsument som ord. Mm. Och sen hur är vi då? Ja, uppkopplade idag. Vi har ju ett helt annat inflöde än tidigare. Tidigare kanske en tidning och en radiostation och tv. Nu får vi medierapporteringar från alla möjliga håll. Sociala medier växer starkt. Jag vet många som inte ens läser traditionella medier i någon form, utan får allting via sociala kanaler. Och vi blir attackerade, kan man säga. Vi får mycket information överallt. Mobiler, klockor, you name it. Vi är snabba. Vi är inte så trogna någon plattform. Jag kan tänka mig att man förr i tiden hade liksom en tidning man läste, och så tyckte man att man var trogen den i många, många år. Idag byter vi plattformar hur vi vill. Där ser vi något, då tar vi det, lägger vi ut det, delar det. Så vi är nog ganska otrogna medieanvändare idag. Mm. Och det innebär helt enkelt också kanske att tidningarna i sig, alltså tidningsvarumärket eller tidningen, tappar en del makt som en enhetlig plattform. Ja, alltså tidningen som distributionsform, det fysiska pappret. Har redan tappat. Den tappar, det vet jag. Men mediehusen, ja, alltså, de har ju en utmaning idag, helt klart. Det finns ju, de blir ju också mer granskade. Om man ska prata om medieborgare då. Där folk själva kan liksom lägga ut information eller granska information som är utlagd, så får ju mediehusen en mycket svårare uppgift, att de står inte oemotsagda längre. Mm. Utan de måste ha det på det torra. Du nämnde medieborgare, för i utredningen så pratar ni just om skillnaden mellan medieborgaren och medieanvändaren. Mm. Om du vill fördjupa lite det, så att vi har en... ser skillnaden på det. Här är en klassisk medieanvändning då. Det är någon som då tar del av medier på ett eller annat sätt. Klickar och läser och hör och liknande. Mm. Och de flesta är ju medieanvändare. Jag tror det knappt finns någon som inte är medieanvändare idag. Det vore omtryck. Sen är det vissa av er som producerar material. Och de kallar vi då för medieborgare. Och det är inte vi som har kommit på det, utan det är Sven-Olof Bodenfors som har myntat det begreppet en gång i tiden. Han ska få den credden. Och alla, jag tror alla i det här rummet på något sätt, jag ser ju mängder telefoner uppe redan nu, alla i det här rummet är ju på något sätt medieborgare. Man rapporterar om någonting, man tar en bild, man behöver inte skriva en lång politisk krönika för att vara en medieborgare, det kan vara en bild också som rapporterar om någonting. Sen behöver man inte vara medieborgare 24 timmar om dygnet. Jag läste ett inlägg i mitt flöde från en journalist som hade varit på en konsert och skrev: idag är jag skönt att inte vara medieborgare alltid. Idag är jag bara här och tittar. Och så kan det ju vara. Man kan ju slå av och på det hur man vill. Ibland kan man ju backa ut det och bara ta emot information. Men medieborgaren producerar material helt enkelt. Mm. Den utvecklingen då, det har vi ju delvis gjort, även om det inte har varit så enkelt som nu att synas för många som medieborgare. För att, jag menar, en annan var ung så gjorde man stenciltidningar. Och, ja. Har du gjort dem också, Martin? Är du så gammal? Och lämnade ut och försökte sälja för en tia, och då fick man aldrig igen de pengarna. Nej. Nej, jag är så gammal. Men idag är det ju enklare, men samtidigt så är det ju... Och det innebär ju också en utmaning mot journalistiken. Ja. Och trovärdigheten och så. Vad har ni sett där? Hos journalisterna och deras trovärdighet? Ja, och möjligheten att påverka för oss alla. Liksom, hur? Det är ju ändå journalister som genom tiden alltid haft makten över tanken. Mm. Makten över världsbilden. Mm. Jo, men det har de väl till viss del fortfarande. Alltså, nu är det viktigt att säga att medieborgare är inte ersättare. De ersätter inte journalister, de är inte journalister, utan de är just medieborgare. Så jag tror att med journalisternas makt,
det är ett yrke som är viktigt att ha kvar. Och de måste bara kämpa hårdare idag kanske för att hålla i det yrket. Just eftersom de blir mer ifrågasatta. Eftersom andra än de själva kan vidimera deras uppgifter. Så, ja, alltså, men det är en makt, maktdragekamp här egentligen. Vem är det som är rätt? Man vet ju det att alla krönikor och alla nyheter som flashar diskuteras ju i sociala medier av andra människor som vet, har olika grad av kunskap i ämnet då. Men många beter sig som att de har högsta graden av kunskap också. Men vilken är då medborgarnas roll i samhället om de nu inte ska ta över journalistiken? Medborgarnas roll? De är nog en bra komplement till journalistiken. Mm. Jag tror det är viktigt. Jag menar, dels så att journalister kan inte vara på alla plattor samtidigt, såklart. Och jag tror att de flesta journalister idag använder sig av medborgarskapet på ett eller annat sätt. Ska man skriva en artikel så tittar man på kanske sociala medier. Vad är det som sägs? Vad är det folk tycker? Vad handlar det om? Har någon lagt upp en bild? Har det hänt någonting så kan man ju ta in. Till någon har varit på platsen tagit en bild. Mm. Kan vi köpa den? Jag vet inte. Så det finns ett komplement. Men det får inte bli en ersättning. Finns en fara att, vi pratar individer, finns en fara att också ett företag blir medieborgare och därmed tar mer makt? Ja, de vill nog gärna det. Om man har ett affärsperspektiv i sin kommunikation så är det väl önskvärt, antar jag då, att vilja ha det. Den trovärdigheten som företag att vara medieborgare då. Det blir på något sätt att paketera sitt budskap på ett redaktionellt vis. Mm. Ni skriver en hel del utredningar just runt medborgarjournalistik, gräsrosjournalistik och prosumers, som vi älskar alla dessa namn genom åren. Och det är ju, alltså det bygger på att vanliga medieborgare bjuds in i journalistiken, eller snarare på medieplattformarna. Min upplevelse både av det som stod där i utredningen och även där jag sett dem är ju varför har det varit så svårt att lyfta det här? Ja, men jag tror där, för det första så vet vi ju inte om det har varit svårt att lyfta. Det finns ingen bra kartläggning på medborgarjournalistik eller medborgares insatser. Så egentligen är det för att vi vet inte om det har lyft. Men det är en uppfattning man kan ha. Sen beror det ju på vilken nivå man vill lägga sig på här. Alltså pratar vi då webbplatser som uteslutande jobbar med medborgarjournalistik, så kanske det är tunt med det. Men som jag sa innan där, de flesta journalister använder nog ändå medieborgarna som ett verktyg i sitt arbete. Men det vet vi inte riktigt. Utomlands, i England, finns det väl studier på som visar att strax under 10% av medieanvändare får sin information från webbplatser som har medborgarjournalistik. I Sverige vet vi inte. Det har gjorts undersökningar där folk i Sverige har svarat på varifrån får ni nyheter. Och som vi skriver i betänkandet då, så finns det en slutsats man kan dra där folk har svarat annat än de övriga alternativen. Då kan man då tänka sig att det här annat skulle kunna vara medborgarjournalistik, men det vet vi inte riktigt heller. Så svaret är, vi vet ju inte om det har lyft eller inte, men man kan ändå rimligen anta att det används på ett eller annat sätt. Men då kan man helt enkelt se också, det är allt ifrån läsarbilden som du var inne på, att plocka upp, eller tipset till de vi ändå haft i Skåne och flera. Mitt Media har gjort flera där man har tänkt en hel plattform. Mm. Men de har ju lagts ner. Och där kan man ju fundera, det kanske var för tidigt. Vi kanske inte är där. Vad incitamenten är egentligen för en medieborgare att leverera stort material också. Mm. Och är det önskvärt? Jag menar, en journalist har ett visst ansvar för det som den producerar. Ett ganska stort ansvar egentligen. Medieborgaren har väl egentligen inget ansvar, inga regler att förhålla sig till. Och det är ju väldigt viktigt att tänka på det, helt enkelt. Så att därför kanske man inte bara kan låta det komma ofiltrerat. Eller någon måste ju ändå titta på om det här stämmer. Är det sant? Är det relevant? Mm. Är det faktiska uppgifter? Finns det konsekvenser av det här materialet som medieborgarna producerar? De analyserna gör ju en journalist.
Men de analyserna behöver inte en medieborgare göra. Mm. Nej, för just det som också sker då, som ni också har tagit upp, i de här filterbubblorna som faktiskt skapas mycket, där man kan framförallt se på vissa plattformar som Facebook där. Mm. Dels så följer vi ju, eller tenderar att följa folk i samma intressesfär, men också där det finns algoritmer som sållar bort utifrån våra beteenden. Mm. Vad har man då, det här påverkar ju såklart den enskilda individen, eftersom man då får kanske mer eller mindre medvetet ett filtrerat material. Hur ska man ställa sig till det? Ja, dels, det finns väl två olika varianter där. Dels finns det ju många plattformar som låter en välja. Jag är intresserad av sport, jag är inte intresserad av politik eller liknande. Och där kan man välja det då. Och sen finns det ju en andra varianten där ens beteende blir analyserat. Och sen så tänker systemet att Deepen, du gillar bara det här ämnet. Och bara då, sociala medier. Bara sociala medier, ja. Då får du bara det. Och det kan ju verka vara bra, förstås. För att då är det ju alltid relevant. Material. Men då blir det ju så att man kanske har svårt att liksom komma utanför sin krets. Sen visar andra undersökningar, jag vet att Facebook har gjort en undersökning med Stanford som är inte Facebook-färg, den är en peer-reviewed publicerad i Science, där de kommer fram till att de flesta människor har ändå så många oliktänkande vänner eller liknande på Facebook, så att man ändå blir utsatt för åsikter som inte är ens egna eller ämnen som man kanske inte själv normalt skulle följa. Filterbubblan är ju inte en statisk sak som alltid är likadan, utan den rör ju sig hela tiden. Var det gör, så fort du gör någonting så kan ju den skaka till. Men har medierna något ansvar där i att försöka slå sönder de här filterbubblorna? Eller? Jag tror alla har ett ansvar. Även på individnivå? Ja, jag tror att individerna, jag tror att distributörer, jag tror mediehusen, egentligen alla har det ansvaret att tänka på att den här filterbubblan finns. Man kanske ibland, om man vet att man bara läser nyheter på en plattform alltid, så kan det ju vara relevant att jag kanske kan kolla en tidning ibland och se vad som finns där. För köper jag en tidning så får jag en massa artiklar och liknande som jag normalt inte hade klickat på i ett digitalt sammanhang. Och mediehusen kanske har ett ansvar att inte bara rikta och producera information som skapar relevans för stunden, utan som kanske också breddar perspektivet. Och de tekniska distributörerna kanske ska se över algoritmerna och se att man kanske kan blanda, göra en mix av innehåll och inte alltid bara rikta innehållet. Så jag tror att där finns ett gemensamt ansvar att tänka på. Vi pratade lite innan här och då kom vi in på biblioteken till exempel. Vi har pratat med biblioteksbranschen också. Och det är ett bra verktyg för att komma ut ur filterbubblan. Att gå till bibliotek, dels för att man träffar andra människor kanske, man deltar i ett annat sammanhang. Men det biblioteken själva har sagt är att folk som kommer och lånar deras lånedatorer, de får ju helt andra sökningsresultat. För det är ju inte resultatet från deras hemmadator, om man tar Google till exempel, som riktar information. De kanske får resultatet av de senaste 100 människorna som var där och googlade på helt andra saker. Så det kan ju bli spännande i så fall om man testar det till exempel och får andra vinklar. Så. Man kan låna andras algoritmer. Ja, byt datorer med varandra så kanske ni får andra. Byt Facebook-konto med varandra. Det kan bli spännande. En sak som ni tar upp, men som jag vet också när vi börjar prata om den här frågan, så vred du dig lite. Okej. Okay. Nej, men alternativa medier. Nu måste jag gå, ja. helt enkelt. Ni tar ju upp det som finns, men liksom runt avpixlat alla de delarna. Är det här något vi kommer få leva med? Och hur ska samhället förhålla sig till det? Det är väl ganska... Leva med det kommer vi nog få göra. Men mediehusen och journalisterna har inte informationsmonopol längre. På gott och ont. Jag menar, alla kan kommunicera, alla kan skriva, alla kan nå ut. Och det betyder även att alternativa medier med kanske odemokratiska värderingar har ju exakt samma möjligheter som alla andra egentligen att nå ut med sina budskap. Så vi kommer nog definitivt få se det. Mer. Det är ett rimligt antagande att göra. Där har vi återigen ett ansvar då att vara kritiska i vårt tänkande egentligen. Som på individnivå. Hur tar jag reda på om det här är sant? Är det relevant? Är det liksom,
hur ser det breda perspektivet ut egentligen då? Där har man ett väldigt stort ansvar. Så det kanske ska in ett sånt tänk tidigare i skolan. Ja, för det, tanken slog mig precis. Är folk medvetna om det? Eller hur ska man medvetandegöra att det finns den här typen av plattformar eller bubblor som skapas där du inte får en bred bild utav någonting, utan du faktiskt kan få en ganska onyanserad bild. Kanske inte behöver fokusera just på specifika plattformar eller liksom inrikta oss på det sättet, men vi kanske ska ha en grundläggande, för det här gäller ju all journalistik egentligen, att ha en grundläggande förståelse för att det som är skrivet i något forum eller något media inte nödvändigtvis alltid behöver vara sant. Man kanske vill dubbelkolla, källgranska materialet själv egentligen. Och lär man sig det tidigt och har det lite kritiska tänket, då faller väl det väl ut på även den delen av medier. Är medieborgaren idag kunnig i det? Det har vi ingen undersökning på hur kunnig den är, men antagligen så kan man bli kunnigare på det helt enkelt. Det finns väl ett, det diskuteras ju, men vi diskuterar ju begreppet filterbubbla. Mm. Alltså finns det en medvetenhet om att fenomenet finns i alla fall. Sen kanske vi behöver prata om det mer och också lära oss hur vi ska vara kritiska egentligen. Vi har 5 minuter kvar. Jag tänkte, ska vi köra lite frågor? Absolut. Frågor från publiken om men inga liksom hur ska morgondagens pressstöd se ut, för det vet inte Lukas. Jag har försökt redan. Förslagen finns inte än. Tankar? Knepiga frågor. Var man hittar den? På medieutredningen.se ligger delbetänkandet uppe. Den är verkligen värd att läsa. Det är superintressant. Ja, precis. Men då tar vi... Du hade en... Den här lilla grafen. Ja. Det är inte den där som du pekar på. Jag hade en annan egentligen. Det här skulle vi kanske egentligen visat lite tidigare. Ja. Men den är väl en bra avslutning för oss, liksom, var är vi idag? Och... Ja, det här är ju någon sorts indelning då av olika typer av medieanvändare. Och jag ska inte gå in på det, men jag skulle kunna tänka mig att i det här rummet så är vi väl de flesta digitalt orienterade med tanke på evenemanget här. Som, och förklaringar till de här modellerna, de finns ju i delbetänkandet att läsa. Men det är 4 grupper som vi har identifierat. Har då forskaren eller ni gjort någon sorts slutsats av de här? Liksom? Vart vi är? Kanske inte mer att det finns. Så det är här man får utgå ifrån. Ja. Egentligen. Men det är en intressant bild som man får gärna läsa in sig mer på den delen. Figur 3.16. Om man vill slå upp den. Medieutredningen eller delbetänkandet ligger också digitalt. Gratis och läsa, så man kan ju plocka fram det. Ja. Ingen fråga? En fundering bara. Hur många av er har delat någonting för att det har upprört er eller väckt känslor eller känt att det här vill vi dela? Så man sen känner att jag kanske borde tittat på källkritiken här innan jag delade vidare. Alltså, det vet vi ju hur de här dreven går. Det kickar igång någonting och så går alla igång på någonting. Sådär, samma sak. Sen så visar det sig att det var inte alls sant. Det var ett socialt experiment. Sådär. Ja. Det var 13 år gammalt. Eller så. Ja. Så det har jag gått på några gånger. Titta på datumet. Tack så mycket. Tack själva. Tack för att ni lyssnade. En applåd. Tack. Godis.